igång borta i A-hallen. KFU Emfaren, Timmer och IBC alltså. Sista minuten av ordinarie matchtid i herrar nivå 2-8 finalen mellan KFU Emfaren och Timrå och IBC. Och det har vi spelat just i detta nu för 30 med Volga och vi har alltså fortfarande 1-2 och då har KFU Emfaren tagit ut sin målvakt, satsar med 6 spelare för att försöka få till en
kvittering där, Dennis, som blev den avgörande. 10 sekunder kvar. 10 sekunder kvar och 8 sekunder kvar till den här stannar klockan på när den stoppas där. Vi är nu och följer på det sista. Vem får det?